Våra hav är fantastiska och livsviktiga för oss människor. Men tyvärr så håller vi på att förstöra dem. För att ge havens växt- och djurliv en chans att återhämta sig så behöver vi fler och bättre skyddade havsområden. En art som är i akut behov av skydd är tumlare. Visst är det så att tumlaren befinner sig mest i svenska vatten? Ja, Sverige har ett särskilt ansvar. 98% av populationen är i svenska vatten på sommaren. Idag i Östersjön finns det några hundra individer kvar. De är akut utrotningshotade. Förlusten av en enda hona kan göra att populationen försvinner för gott. Jag önskar ju att man i framtiden skulle kunna komma hit och se tumlaren när man står så här i Stockholms skärgård. Ja, det är så det borde vara. Det ska finnas tumlare här. Två av de största hoten mot tumlaren är att fastna i fiskenät och buller från till exempel sjöfart. Och ändå tillåts det idag i områden som är avsedda att skydda tumlaren. Naturskyddsföreningen driver projektet Skyddat hav tillsammans med partners i Kenya och Senegal. Vi arbetar för levande hav och för att våra skyddade havsområden verkligen skyddas på riktigt.